Jimmy, vi är tillsammans, tillsammans, tillsammans. Jimmy, vi är tillsammans. Sippy, vip! Hur glada vi blir. Tack. Olsson? Nej, nej, det är bara någon som är väldigt lik med. Olsson, vad gör du här? Vad gör din chef här? Jag frågade, vad gör du här? Vi har inte hunnit med särskilt mycket än. Nej, men då ställer jag frågan så här. Varför är du inte på jobbet? Varför? Ja, det är för... Jag är sjukskriven. Sjukskriven? Ja. Fick du ingen semester? Fråga honom! Jag tar detta. Alltså, Uben Olsson, han får vara här hur mycket han vill. För han äger nämligen detta hotellet. Va? Har du köpt det här lopphotellet? Ja, då har du äntligen hamnat rätt här i livet, va? Ruben, har du köpt detta hotellet? Nu blir du överraskad! Köpt och köpt. Får jag fråga, hur mycket gav du för det? Faktiskt inte särskilt mycket. Nej, det förstår jag, men jag frågade hur mycket? 100 000 kronor. Jag behöver spy. Du kan kräkas i spannen. Eller i spann igen. Vad får jag alltid för? Säg att jag drömmer. Aj, vad gör du? Nyps! Får jag bara ställa en sista fråga? Hur hade du tänkt att klara av det här hotellet? Skulle du långtidssjukskriva dig då? Alltså, allt det där, det står ju i det brevet som du håller i handen. Jag gott då! Härmed ansöker jag om livstidssemester. Eftersom jag vägrar jobba för en lobotomerad röv. Hälsningar, Ruben Kent Evert Olsson. Kent Evert? Ja, det förstår jag att du inte vill jobba för en lobotomerad röv, va? Nu när du är hotellägare och allt, va? Grattis, Kent Evert! Jag kan förklara. Nej, det kan du inte, för du kan inte göra någonting. Om du ställer dig på en äng så kommer kossorna fram och hälsar dig välkommen hem. Älskling! Ja, visst. Mår du inte bra? Jag vill dö. Jag trodde du tyckte om Mallorca. Du köper ett hotell som egentligen borde rivas. Nej, detta hotellet behöver inte rivas. Jag hamlar snart ihop av sig själv. Och så har du sagt upp dig från ditt jobb. Vi stänger hotellet, Flipper. Ta av dig uniformen. Okej. Ta av dig kläderna. No, no, no! Inte farbror på farbror! No, no, no! Hur kan du köpa ett helt hotell utan att fråga mig? Ja, men detta hotellet, det är ju inte helt. Jag vill bara ge dig en semester. Jag menar ju inget illa med detta. Jag vill ju bara ge dig någonting fint.
Hur dum får man bli? Ja, där går nog gränsen. Det kommer ingen taxi! Ja, men det är ju hon! Den Olia! Vad sa du för skojigt? Jag snackar icke med dig. Alltså, vem snackar du med då? Och vad gör du här, om man får fråga? Och vem är du? Det vet du mycket väl, jag är gift med Ruben. Jag beklagar. Men är du här med direktör Bergström? Du? Nu håller du käft om detta, Rune. Ruben. Är icke du på jobben förresten? Och sopar sagflis? Sagflis! Ett ögonblick. Ett ögonblick. Det infann sig plötsligt ett välbefinnande i min lilla, lilla kropp. Nu får du sluta trakassera mig, annars är jag tvungen att vidta åtgärder. Ja, det kan du göra, men först vill jag bara säga, titta, här är hon! Det kommer ingen taxi! Tyst! Nu hörde jag en tuta där uppe! Skynda dig, spring! Nej, du kan drita en kasse full! Det finns ingen taxi! Jo, den står där och väntar på dig nu, så skynda dig och spring! Du ska icke tro att du kan köra med mig. Nej, men jag ska inte köra. Du ska åka taxi. Visst icke taxin kommer i löpet av 2 minuter? Ja. Då ska vi lönsförhandla igen. Ja, visst. Är inte det din fru som är där inne? Tro nu inte att det ser ut som det är. Passlar du till vänster? Nej. Alltså inte det. Då tycker jag vi ska ta reda på vad lille gosegrodan tycker om detta. Nej, men vänta. Då föreslår jag istället så här att jag förklarar allting på jobbet om ett par veckor. Vad säger du, på jobbet? Ja visst. Nej, men... Gick du på det lilla skämtet att du hade fått sparken? Det var ju bara på skoj, va? Och det här brevet här som du skrev, va? Det här, alltså, det är väl för roligt. Jag tänkte så här, man kan ju faktiskt göra det till många små brev, som liksom bara gör till små konfettibrev, så det blir så små. Och så bara, ja, det är ju som snö. Ja, välkommen till jobbet. Så då blir allting som vanligt igen då? Ja, visst. Lite högre lön kanske? Ja, kanske det, ja. Ja, och så det här hotellet är ju verkligen fint, va? Ja, men vi... Nu fick jag en idé! Nej! Så direktör Bergström, ni tycker alltså att det här hotellet är fint? Ja, det är jättefint. Men vad trevligt! Då kanske ni är intresserade av att köpa detta för 100 000 kronor? Nej. Jo, direktör Bergström, det är billigt för ett sånt här fint hotell. Härmed köper jag, som är du, Hotell Emprada Porro av Ruben Kent Evert Olsson för 100 000 kronor. Alltså 100 000 kronor. Det måste inte vara... vara så vänlig och ropa på gosegroda. Gosegroda! Jag skriver under och köper det här med. Så... Det var trevligt att göra affärer med direktör Bergström. Bagotto. Jaha. Vill du vara så vänlig och arkivera detta ytterst viktiga pappret åt mig? Aj, kapten. Betyder detta att vi har fått tillbaka pengarna? Exakt! Direktör Bergström, ja. Grattis! Ni är ägare till ett lopphotell. Ja. Tänk att ni äntligen hittar rätt här i livet. Vad blir du av? Nej. Men älskling, det är hon den blinda! Nej, men... Vad är det som händer? Jag ser plötsligt... Jag har något viktigt att berätta angående min syn. Att jag är inte blind längre. Det var allt. Tack. Va? Nu ser vi alla hur det ligger till. Ljuset har gått upp för oss. Tack.
Detta är Ruben Olsson, en av mina allra närmaste vänner och numera en av mina närmaste medarbetare. Nej, men älskling, det är ju han du hatar mer än diarré. Var i helvetet är drittaxin? Vad gör hon här? Ja, det ska jag förklara. Nej, det ska jag förklara. Turid var tvungen att följa med för att ta hand om pappersarbetet eftersom direktör Bergström har köpt det här hotellet till er. Nej, nu kanske jag avslöjar för mycket. Nej, jag tyckte det var alldeles lagom. Ja, tack så mycket. Har du köpt hotellet? Ja, just en gåva, en bröllopsgåva. Men älskling, så underbart, det är ju världens mest romantiska hotell. Ursäkta. Det var tydligtvis jobben min här avklart för denna gången. Ja, jag fixar en taxi själv. Ja. Det har jag råd med, siden jag får en diger bonus snart. Ja, för det är väl inte någon som har något emot att jag får en diger bonus. Mm? Bergström? Det vore ju trevligt. Ja. Då säger jag bara, ha det hyggligt! Kippevitt! Menar du att du har köpt hela det här hotellet bara för min skull? Ja. Ja. Men det var värst vad du verkar kärlekskrank idag då. Din fuling, jag tror jag bjuder på en omgång till. Åh, herregud! Nu vet jag vad de ska göra! Gunhild, vad säger du? Ska vi också gå in och vara lite fula? Ruben! Ja? Skjortan? Vad är det nu? Ta av dig skjortan. Herregud! Nu vet jag vad de ska göra! Finns det en taxi att få tag i? Vi kör. Dagotto? Ja. Var är ditt rum? Hör det. Kan undra vad hon ska göra på mitt rum? Den här måndagskvällen ska vi fortsätta med nyheter som följs utav misstänkt, som ikväll handlar om kvinnliga gärningsmän.